finalen i vattnet när vi tar oss tillbaka till 2012. Då var det Måns Hjelm som segrade för Christian Kron och Martin Nilsson. Tiden då var 52,23. Det skiljer bara en hundradel upp till Christian Kron. Vi ser vilka finalen är lika jämn final i år när vi närmar oss 50 meter. Så framförallt bana 4,85. Pettersson och Bergman som drar iväg. Strunt tar vi från Bergman med 27,80. 100 delar efter Axel Pettersson och på tredje platsen Adam Karlsson 28,86. Vi ser mycket kraft och det finns kvar på slutet. Om Bergman kan hålla i detta eller om Axel Pettersson kommer tillbaka. Gör han har alltså ett personligt rekord på 57,31 som han simmade på vid EM-simningarna 2012. Upp mot målgång så blir Axel Pettersson från Jönköping som tar hem denna juniorfinal och gör det på en tid av 57,75.